Just det. Jag kanske ska släcka först. Så ska vi titta. Jag ska få sudda ut här först. Så ska vi visa det på tavlan. Så här. Jag ska se om jag kan trycka på den här knappen. Är den grön där? Där uppe? Ja, då tar det lite stund innan det kommer igång. Syns det? Det är lite dåligt. Vi ska se om vi kan kanske ha den. Ser ni? Ja, tillräckligt. Ska vi flytta upp det lite? Jag läser hela texten först. Kommer ni ihåg det här? Ja. Alex och Anna vaknade på midnatt och de gick till ett kök och de öppnade kylskåp. Alex noterade och tittade på jordgubbssylt. Alex och Anna smakade på det. De avslutade. Vi överraskade vad det gjorde, säger Anna. Jag kommer upp med idén. Vi måste lägga katche på en burk om pappa inte ställer i ordning, säger Alex. De somnade. Därefter pappa vaknade och tog en jordgubbssylt. Förstår ni? Ja. Det har varit lite olika variationer på hur historien är. Här har vi ett exempel. Alex och Anna vaknade. Man brukar säga vaknade vid midnatt. Oj, det var ingen bra penna. De vaknade vid midnatt. Ja, det bara heter så. Vakna vid en tidpunkt. Jag vaknade vid 9, klockan 9. Jag vaknade klockan 9 eller jag vaknade vid klockan 9. Jag vaknade vid midnatt. Och de gick till ett kök. Och de gick till ett till kök. Köket. Ja, jag skulle nog säga köket här. För ett kök. Om man säger de gick till ett kök, då kan det vara kanske grannens kök. Ja. Eller något annat, förstår ni vad jag menar? Alltså köket, det är deras eget kök. Då vet vi vilket kök det är. De gick till köket och Alex och Anna vaknade på midnatt och de gick till köket och de öppnade kylskåp. Jag skulle skriva så här: Alex och Anna vaknade vid midnatt och gick till köket och inte, öppnade. Inte du, de. Nej. Vi kan säga. Man kan säga det. Alltså, om en person, vi kan kalla honom Per då. Per gick till köket, öppnade med kylskåpet och smakade på. Ja. Förstår ni? Förstår. Alltså här är subjektet. Och det är en lista av saker man gör. Man gick till köket, man öppnade kylskåpet och smakade på. Inte kylskåp. Nej. Förstår ni vad jag menar med det? Alltså om det är en lista med saker man gör så brukar man bara ha subjektet först. Och sen har man verb, komma verb, komma verb och det sista verbet. Ja, okay. Ja.
Öppnade glas. Vad sa du? Öppnade. Öppnade, det fattas ett T här. Ja. Öppnade. Det är inte öppnade utan öppnade kylskåpet. Alex noterade och tittade på jordgubbssylt. Noterade? Jag vet inte riktigt. De såg att det fanns kanske. Alex såg att det fanns, skulle man nog kunna skriva. Förstår ni vad jag menar med det? He saw that there was some strawberry jam there. To note something. Alltså det är att... Ja, det heter inte to note, alltså notera på svenska. Utan det heter, de såg att det fanns. They noted that there was some. Alltså de såg att det fanns. Jag skulle nog skriva, Alex såg att det fanns jordgubbssylt. Förstår ni vad jag menar med det? Han ser att det finns. Man brukar skriva så. Inte notera och titta det. Utan man ser att det finns. See that there is. Jordgubbssylt. Alex och Anna smakade på den. De avslutade. Jag tror ni menar att man tar, smakade tills det inte fanns något kvar. Ja, är ni med på det? Ja. Man äter, alltså om burken är här. Smakade. Ja. Smakade inte. Ja, att smaka på betyder att to taste, ja. Men jag tror det var så här att Alex tog lite, Anna tog lite, Alex tog lite, Anna tog lite. Till slut så fanns inget kvar. De äter. Ja. Och det kallas, de åt upp det. Åt upp det. Jordgubbssylta. Förstår ni? Det är ett partikelverb. Det är ett verb och ett litet ord till. Att äta upp betyder to finish the food. Att äta upp. Jag förstår vad ni menar med avsluta, att det inte finns något kvar. Men det heter på svenska att äta upp någonting. En mamma kan fråga sitt barn till exempel, har du ätit upp? Mm. Have you finished your food? Har du ätit upp? Så jag tror ni menar, de åt upp den. Alex och Anna åt upp den. Vi överraskade vad det gjorde, säger Anna. Menar ni att de själva blir överraskade? Alltså... They were surprised that they ate everything. Är ni med? Förstår ni vad jag menar? Eller det tror jag ni har menat. Alltså, they were surprised that they ate everything. Är det det ni menar? Ja. Jag skulle nog säga, skriva så här istället. Jag tror hon säger oj. Oj. Oops, oj, oj, oj. Vad har vi gjort? Det är nog en fråga de ställer till sig själva. Vad är det vi har gjort? What have we done? We have eaten everything. We ate everything. Oj, vad har vi gjort? Förstår ni vad det betyder? Oops, what have we done? Och så här är ni inte säger utan... Det här står ju i så att säga presens, det här är ju perfekt, vad har vi gjort? Men de sa det på natten. Här är det ju någonting som Alex säger. Eller sa Alex, eftersom det var på natten. Vi har ju skrivit alla andra i preteritum. Nu skriver vi det också i preteritum. Eller hur? Jag kom upp med idén. Vi måste lägga ketchup på en burk. Om pappa inte ställer i ordning. Förstår ni? Ja. Jag kom på en idé heter det kallat. Jag skulle skriva så här. Jag kom på en idé. Jag kom på en idé.
I thought up an idea. På svenska heter det att komma på någonting. To invent something. To think of something. To think up an idea. Kanske det heter på engelska. Kommer ihåg? Nej, inte komma ihåg. Utan det är något nytt han tänker. Han får en idé. I have an idea. Det betyder jag kom på en idé. Eller jag har kommit på en idé. Komma på en idé. Vi måste lägga ketchup. Det står oss ketchup. Vilken burk? Ja, i burken. Alltså de har ätit upp. Samma burk. Samma burk, ja. De har tagit all jordgubbssylt. Och nu blir... De tror, Alex och Anna tror, att pappa blir arg om de har ätit upp all jordgubbssylt. Förstår ni? Så de gör något annat. De fyller på den här burken med ketchup istället. Varför just ketchup? Samma färg, ja. Exakt. Jag kom på en idé. Vi måste lägga ketchup i burken. Jag skulle nog säga så att pappa inte blir arg. Är ni med på det? Ja. Så att inte blir arg. Är det det ni menar? Nej, inte samma. Nej, inte samma. Vad är det ni menar? Because you will not know. Ja, så att pappa inte märker det. I så fall får det vara märker det. Nu, det är ju ett annat verb, svårt att veta. Jag märker att du har städat. Jag märker att du har städat. Det betyder, jag ser att du har städat. I realize that you have cleaned your room. Här skulle det då vara så att pappa inte märker det. He won't realize that we have eaten all the strawberry jam. Det är det ni menar. Ja. Då heter det alltså, jag kom på en idé. Vi måste lägga ketchup i burken så att pappa inte märker det. Att de har ätit upp all sylt. Är ni med? De somnade. Därefter vaknade pappa och tog. Därefter vaknade pappa. Därefter är en tid. Det är tiden efter de somnade. Därefter vaknade pappa. Och, det säger efter det. Ja. Vaknade pappa. Ja, efter det vaknade pappa. Eller därefter vaknade pappa. Och tog. Därefter. Du menar flytta den dit? Efter. Ja, just det. Tack för det. Just det, i ett där, ja. Därefter vaknade pappa och tog. Man säger inte en, jo, så man gjorde till burken. Tog burken kanske, eller tog, skulle ta lite jordgubbssylt, smaka på det. Tog lite, eller tog jordgubbssylten kanske. Jordgubbssylten, det ska vara ett S där. Det här är en av de svåraste serierna. För det är så, man ser inte riktigt vad som händer. Jag tror det är så här. Att de här barnen, Alex och Anna, de vaknar på natten. De är hungriga. De går upp, öppnar kylskåpet. Och så ser de jordgubbssylt. De tycker det är gott. Så smakar de lite. Smakar de lite till. Och lite till, och lite till, och lite till. Och till slut. Det finns inget kvar. Vad ska pappa säga? Kommer han bli arg? Kommer pappa bli arg?
Då måste de ha en idé. Jag kom på en idé. Vi tar den burken som nu är tom. Vi tar ketchup, häller i. Fyller på, häller i. Och ställer tillbaka så att pappa inte märker, så att pappa inte ser att det finns, att vi har ätit upp allt. Men de går och lägger sig igen. De är mätta av jordgubbssylt. Och pappa vaknar och tänker, ja, jag är hungrig, jag måste ta lite jordgubbssylt. Så går han till köket och ska ta den här jordgubbssylten. Vad händer då? Ketchup. Han tror att det ska vara jordgubbssylt, men det blir ketchup istället. Förstår ni? Jag ska skriva den här historien som jag tror, eller vad ska vi säga? Kan jag sudda ut det här? Eller vänta lite, jag ska skriva så här istället. Alex. Yoghurtsylt, eller kanske att det fanns en burk yoghurtsylt. Alex och Anna smakade på den. De åt upp den. Det är partiklar, att äta upp, to finish your food, det äta upp. Åt upp den. Oj! Vad har vi gjort? Sa Anna. Förstår ni vad jag menar? Det? Oj! Det betyder oops, oj! What? They are surprised. De är förvånade. Oj, vad har vi gjort? What have we done? Sa Anna. Ja. Jag kom på en idé. Vi måste lägga ketchup i burken så att pappa inte märker det. Alltså, så att pappa inte märker vad de har gjort. De märker inte det, så att säga. Sa Alex. De somnade. Därefter vaknade pappa och tog kan säga Alex och Anna, de smakade på det. Ja, det kan vi säga. Det skulle man kunna skriva, de smakade på den. Yoghurtsylten. Ja, tog yoghurtsylten. Som nu var ketchup istället. Ja. Förstår ni? Ja. Jag får sitta ut här. Är det några frågor om det? Det blir ganska annorlunda, men ni förstår vad det betyder. Ni förstår allt vad det här betyder. Ja. Det är inga frågor. Nej. Ni som skrev det här, håller ni med att det här är det ni menade? Ja, det är det ni menade. Ja. För det är ju väldigt svårt att skriva i egen text. Man får hitta på allting själv och då blir det jättesvårt. Så ni ska inte vara rädda för att skriva fel, för det gör man alltid. Och ni ska inte vara rädda för att skriva överhuvudtaget. Men jag är ju till för att hjälpa er med att bli bättre. Man måste ju skriva jättemycket för att bli jättebra på. Alltså när jag gick i skolan, i svenska skolan, då är jag 15 år har jag övat på att skriva svenska. Så det är väldigt mycket övning, så att säga. Det är samma sak som ni har övat på att skriva arabiska. Jättemycket. Det är jättesvårt det också. Det är också svårt för att... Ja. Det är fossa versus talspråken. Vi ska ta nästa här.
Det här är lite annorlunda. Man kan ju, man fick ju 6 bilder. Och så ska man lägga dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är ju inte säkert att det blir samma som den andra gruppen. En grupp som hade bild 3 kanske är en annan grupps bild 4. Det är också rätt. Det finns ju inget rätt eller fel direkt. Utan det är ju som man tolkar det. Då får man hitta på en annan historia. Maria vaknar på natten. Hon kommer till köket med lilla bror. De hämtar en tom burk. Det finns jordgubbsbild på burken. De öppnar kylskåpet och fyller burken med en ketchup. De smakar på den. Den är jättegott. Sedan lägger de burken i kylskåpet. Efter det kommer pappa till köket och öppnar kylskåpet. Han tar burken. Han tror att smaka jordgubbssylt. Här är det ju en annan historia egentligen. Den här är skriven på presens. Ja. Inte preteritum. Men det är inte fel. Ja. Alltså antingen får man välja att skriva på presens eller preteritum. Ja. Bara man håller sig till antingen har man bestämt presens, då måste man göra presens. Om man bestämt preteritum, måste man göra preteritum. Så, Maria vaknar på natten. Hon kommer till köket med, jag tror det heter sin lillebror. Her little brother. Hon kommer till köket med sin lillebror. Det är ett ord. En lillebror. En stora syster. En lilla syster. En stora bror. En stora. Vi kan skriva det. Stora syster. Lilla syster. Stora bror. Och lillebror. Förstår ni vad det betyder? Alltså en stora syster, det är en syster som är äldre än jag. En lilla syster är en syster som är yngre än jag. En stora bror är en bror som är äldre än jag. Och en lillebror är en bror som är yngre än vad jag är. Observera också här att det heter stora syster och lilla syster. Men det heter stor e bror och lill e bror. Vad är det? Ja. Difference. Ja, det är en difference där. Vi ska se här. Vad ska vi ta? Om det står så här, den glada läkaren eller den glade. Den glada läkaren, då kan det vara en kvinna. Och den glade läkaren en man. Nu är det så här att Många glada läkare. Ja. De glada läkarna blir det i så fall. De glada läkarna. Där är det ingen skillnad mellan om det är män eller kvinnor. Det är bara om det är en. Ja, då är det också de glada läkarna. Okay. Det är inte alla som gör den här skillnaden längre. Det är gammal svenska kan man säga. Många skriver så med E när det är en man. Det är inte fel att skriva med A när det är en man. Ja. Förstår ni vad jag menar? Ja. Så det kan vara så att man skriver den glada läkaren trots att det är en man. Men man kan inte skriva den glada läkaren och mena en kvinna. Men det heter stora bror och lillebror, medan det heter stora syster och lilla syster. Ja. Förstår ni vad jag menar? Det är fel lilla lillebror. Med lillebror. Ja, man brukar säga att det är ett ord med sin lillebror. Ja. With her little brother. De hämtar en tom burk. Det finns... Jag skulle säga, det är nog mer naturligt att skriva så här. Det finns en bild på jordgubbar på burken. Det är mer naturligt. En jordgubbsbild. Ja, det låter lite konstigt. Därför att jordgubbsbild är... Man brukar säga en bild av någonting. Det finns en bild av jordgubbar på burken. Det finns en bild på jordgubbar kanske.
Det finns en bild på jordgubbar på burken. En bild på jordgubbar. Det såg ni? Ja. Det finns en bild på jordgubbar på burken. De öppnar kylskåpet och fyller burken med... man kan inte räkna ketchup. Alltså ketchup är en vätska. Alltså de fyller burken med vatten. De fyller burken med soppa. De fyller burken med jordgubbssylt. Jag frågar dig. Okej. Okay. Ja, ja. Ja, det är en. Ketchupen är god, så här. Men till exempel vattnet är gott. Så ketchup är ett n-ord. Och vatten är ett ett-ord. Men när man pratar om det, då använder man nästan aldrig en eller ett. Utan det är alltså en vätska och då brukar man bara säga de öppnar kylskåpet och fyller burken med ketchup. Med den så att säga vätskan. De smakar på den. Den är jättegod. Den är jättegod. Det är den. Annars det är jättegott. De smakar på den, ketchupen. Och den är jättegod. Den är jättegod. Sedan lägger de burken i kylskåpet. Efter det kommer pappa till köket och öppnar kylskåpet. Pappa är inte ett namn. Så det är en liten bokstav på pappa. Pappa och mamma skriver man med små bokstäver. Om pappan heter Lars till exempel, då skriver man Lars. Eller pappa Lars. Men ordet pappa i sig är alltid en liten bokstav. Om det inte är första ordet i en mening då förstås. De smakar på. De smakar på den. Ketchup. Ja, här är det ju som att de tycker att ketchup är gott. Barnen här, eller hur? De öppnar kylskåpet och fyller burken med ketchup. De smakar på den ketchupen. Ja, och tycker den är god. Pappa tycker det kanske inte den är så god. Sedan lägger de burken i kylskåpet. Efter det... Pappa tycker att det är ett jord... Ja, det står ju jordgubbe på... Det står så att säga en bild på en jordgubbe här. Men det är ju ketchup egentligen. För barnen har helt i ketchup. Efter det kommer pappa till köket och öppnar kylskåpet. Han tar burken. Han tror att det ska. Alltså det är för hans framtid. Han tror att det ska smaka ketchup. Förstår ni? Det är hans framtid. Han ska smaka på det. Han tror att det ska smaka jordgubbssylt. Här är det ju en liten annan historia egentligen. Det är så att barnen har en tom burk som de fyller med ketchup för att lura eller att skoja med pappa. They will play a trick, they will do a joke. Vad heter det på engelska? They will do a joke. De ska skoja med pappa. De ska lura pappa. De ska vara lite... Surprise. Ja, de ska överraska honom. Förstår ni? Man kan ju ta samma bilder och göra en liten annorlunda historia. Här är det ju så att barnen vill skoja med pappa. I förra historien så var det att de åt upp allting. Och de ville inte att pappa skulle bli arg. Förstår ni? Ja. Jag ska ändra. Det är några saker som är lite olika där. Maria vaknar på natten. Kommer till köket med sin lillebror. De hämtar en tom burk. Det finns en bild på jordgubbar. På burken. De öppnar kylskåpet och fyller burken med ketchup. De smakar på den, den är jättegod. Sedan lägger de burken i kylskåpet. Efter det kommer pappa till köket och öppnar kylskåpet. Han tar burken, han tror att det ska smaka jordgubbssylt. Är ni med på det? Då
tar vi nästa. Den sista. Oj, vi ska göra lite. Här är det en tredje historia på ett lite annat sätt. Här är det pappa lägger en burk med yoghurtsylt i kylskåpet. Alex och Malin kommer in i köket och sedan öppnar kylskåpet. De ser en burk med yoghurtsylt och sedan äter de hela burken. Malin säger, vi kan fylla på den burk med ketchup så pappa blir inte arg. Efter det, de lägger dem på sängen och sover. Här är det en tredje variant. A third variation. Förstår ni? Det är inte riktigt samma historia som de andra. Här börjar det med att pappa lägger en burk med yoghurtsylt i kylskåpet. Och sen kommer de och smakar och äter upp allting. Och så byter de ut yoghurtsylt mot ketchup. Och så går de och lägger sig. Vi ska se här. Pappa lägger en burk med yoghurtsylt i kylskåpet. Är det presens eller preteritum? Presens, ja. Allting är i presens, så det är bra. Pappa lägger en burk med yoghurtsylt i kylskåpet. Alex och Malin kommer till köket eller in i köket. Kommer till. Till skulle jag nog skriva. Och jag ser där öppnar dem. Ja, det räcker med. De kommer till köket och öppnar. Det behövs inget sedan där. Alex och Malin kommer till köket och öppnar kylskåpet. De ser en burk med yoghurtsylt och sedan äter de hela. Man behöver inte den där. Sedan äter de hela burken. Malin säger, vi kan fylla på, inte den burk utan burken, med ketchup så vår pappa inte blir arg. Det här är inte, det är lite svårt att placera rätt, men det ska vara här, ska det vara innan. Oj, vad det skakar. Ja. Vi kan fylla på burken med ketchup så vår pappa inte blir arg. Efter det lägger de sig på sängen och somnar, skulle jag nog säga. Hellen sover. Alltså, de lägger sig på sängen och somnar. De går från att vara vakna till att sova. Somna. Det är någonting man går från att vara vaken till att sova. Hela burken eller hela sylt? Äter upp. De äter inte själva burken, nej. Man kan nog säga så på engelska också. They eat the whole jar. Alltså, de äter inte själva burken. Utan de äter ju allting som finns i burken. Man kan ju säga så. De äter hela burken. Man förstår att det är inte burken de äter, utan de äter innehållet. Men visst, det är logiskt fel. Det är ju lite märkligt egentligen. Vi ska skriva här. Pappa lägger en burk med yoghurtsylt i kylskåpet och de kommer till köket. Och sedan öppnar kylskåpet. De ser en burk med yoghurtsylt och sedan äter de hela burken. Malin säger, vi kan fylla på burken med ketchup så vår pappa inte blir arg. Efter det lägger de sig. Efter det lägger de sig på sängen och somnar. Förstår ni? Det är samma sex bilder, men tre lite olika historier. Förstår ni? Ja. Är det några frågor? Nej, då stänger jag här och allting.